Välkomna till Samtidigt podcast onsdagen den 15 september. Jag heter Erik Dahlin. Jag tänker leda dagens samtal som jag alltid gör. Dock inte med järnhand, men det är svårt. I alla fall, ja, det är svårt. Välkommen Linus Bylund, Sverigedemokraterna. Tack så jättemycket, tack. Och Dick Eriksson, Samtiden. Tackar. Förra gången hoppade jag över jingel här. Vad tycker du, Linus? Vill du ha en jingel? Nej, kör ämnena. Då kör vi dagens ämnen. Ja. Kul med lite förnyelse. Ja, då gör vi det. Dagens ämnen. Näringsminister Ibrahim Baylan avgår. Centerpartiet kommer inte att trycka grönt för en moderat budget, oavsett innehåll. Över 1700 poliser kräver hårdare tag mot gängkriminella. IS-terroristerna släpps på fri fot i Sverige. Vad säger det om media när man kallar Lamotte ärketöntig clown? Men innan vi dyker in i ämnena så vill jag höra vad ni har gjort i helgen. Och Dick får börja. Eller senaste veckan. Ja, just det. Jo, nej, men jag hämtade ut min fabriksnya lilla bil, Toyota Aygo. Det är ju en sorts go-kart kan man säga. Jag såg att du la upp en bild på... Ja, jag gjorde det på Instagram. Ja. Nej, men jag köpte en fabriksny förra gången också då, för 10 år sedan. Och den, under 8-9 år fungerade den klanderfritt. Sen började det hända saker. Och då får man ju byta. Och det är ett humant pris på de där också. Och jag har den ute på landet så jag kör ju inte varje vecka. Nej, hur långt hade den gått? Den, som 3800 mil på 10 år. Ja. Så att, jag fick byta in den för ett hyfsat pris ju också då. Den där tycker jag du ska nämna när du debatterar klimat. Mm, exakt. Mm. Och liksom, jag kör med en Toyota Aygo 3000 mil på 10 år. Mm. Och skambelägga då debattmotståndaren. Just det, hur mycket taxi har du miljöpartisterna åkt? Ja, alltså, har man cyklat så har man nästan gjort det. Hur många cyklar sliter man på 10 år? Några stycken är det i alla fall. Mm. Ja, den debatten blir svår. Att det är nära i alla fall. Mm. Ja. Mm. Ja, ingen mer spännande där på den fronten? Nej, inte direkt. Då lämnar jag ordet till Linus Bylund. Åh, vad härligt. Jag undrar om det kommer märkas hur fruktansvärt trött jag är. Du har redan märkt det. Du har väldigt nära till skratt. Väldigt nära till skratt. Det är nästan som att jag har fått någonting i morgonkaffet som inte skulle vara där. Jo, men speciellt när du drar egna skämt. Ja, men även när min polett trillade ner en halv minut efter att jag har sagt ett skämt här innan sändning också. Ja, hur som helst, jag är jättetrött. Så kan det vara ibland när man har bebis. Jag har döpt ett stycke bebis i helgen. Det är vad jag har ägnat mig åt. Och det gjorde jag i Norrköping. Det var trevligt. Mattias Karlsson fick bli gudfar och läste upp en dikt som jag hade skrivit. Och vi hade fika för en begränsad skara. Det var ju tyvärr så att de här restriktionslättnader, de är ju några veckor kvar i tiden, va? Ja, just det. Så vi var fortfarande tvungna att vara max 25 personer i kyrkan, vilket ju gjorde att vår planerade inbjudan, det ligger en väldigt stor bunt inbjudningskort hemma som inte är utskickade för att, ja, vi fick inte vara. Men varför var ni i Norrköping för? Släkttradition från hustruns sida. Okej. Okay. Och vi valde ju min kyrka, Höga Lidskyrkan, för att gifta oss. Ja, ja. Mm. Och då tyckte vi att det var på sin plats och ära hennes släkt. Väldigt många är både döpta och konfirmerade i den kyrkan. Ja, ja. Så att, det var trevligt. Ja. Vi ska inte orda mer om det. Dop är ju som det är. Det är likadant varje gång ungefär. Man häller vatten på ett barn och så heter det någonting. Ja. I korta ordalag. Men sen så tänkte jag när jag åkte hit. Jag blev så förbannad. Jag körde ju då över Tranebergsbron. Som man gör. Och så är det en svängfil som jag skulle in i. Och där är det ju väldigt ofta, det är väldigt ofta kö i den filen. Men det är väldigt, väldigt ofta taxichaufförer och annat löst folk som struntar i att det är en svängfil. Så kör de i den filen som ska rakt fram och så tränger de in precis innan man ska köra av. Då. Och det där är jag ju förbannad på. Så jag ser alltid till att hålla liksom tätt mot bilen framför. Jag tycker man har ett ansvar som svensk. Mm. Eftersom det är ett svenskt beteende att stå i kö. Tycker man att ansvar som svensk
Nu säger jag inte att alla taxichaufförer inte är svenskar, men de har ett osvenskt beteende i alla fall. Att hålla kön, liksom. Inga jäkla luckor. Och då är det någon jäkla gubbkärring som ligger framför mig i någon pegga, silvrig person, och kör som en snigel. Och har kanske 300 meter framför sig till nästa bil. Oj. Eller hundratals meter i alla fall. Och nu är det Eriks tur att berätta sin laget runt. Ja, råkar ju ha lite insiderinformation om den här körningen. Och det här med att hålla tätt, liksom, jag kan liksom förstå om man kanske håller, vad ska jag säga, 20 meter istället för 50 meter, va? Men det här var ju det kanske 2-3 meter och det gick ju ändå. Men hen framför höll ju liksom 40 långtradares lucka. Ja, men det kanske var för att det inte låg några bilar framför. Ja, jag kan ju berätta det, att avslöja att den här som låg framför, det var ingen mindre än undertecknad. Ja, man började förstå det. Ja. Jag förstod det, inte det, ska jag säga, förrän vi kom fram hit. För jag trodde att, då tänkte jag, när vi kom fram till kontoret så att säga, då blinkar den här fan liksom. Och jag tänkte, jaha, men det är ju Linus. Ja, men han måste ju ha sett att det var jag, även där borta liksom. Så att han liksom ville stressa mig, för att det var ju helt orimligt beteende. Men det var du som var orimlig. Nej, vänta. Alltså, i Sverige, det finns vissa lagar vi följer. Och dessutom, om vi ska gå in på kulturellt beteende, så är det så här, jag tycker att hur man uppträder i trafiken, det är en sån här u-landsmarkör. Så att, om man tränger sig till exempel. Ja, om man, det är baka ner till Kairo och ser hur de kör där. De kör lite mer som du där. Nej, alltså jag låg i rätt fil. Jag ville inte också att andra skulle ta din och min köplats. Det var en hederssak då. Hederskultur. Nej, men man står i kö. Fast det gjorde jag. Ja, men du får ju hjälpa till. Det gjorde jag inte. Nej, det gjorde faktiskt inte. Nej. Men det var ju bara för att det råkade falla sig så att det inte var några sådana just. Nej. Det hade jag ju koll på. Men alltså, ja. Jag tycker, vad säger du, Dick? Att jag vann nästan den här debatten, va? När jag lyckades utmåla Linus som en arab. Jag är lite arab. Splittrad när det gäller det där med avfartsfil. Men jag märkte det när jag körde sådana här 2-1-filer ute som finns på många ställen i landet. Att jag gjorde ju så att när det blev två filer, då började jag köra om. Men det gillar inte folk, utan folk la sig i mitten. För de vill inte att man ska köra om, för det kommer en ny enfilig del längre fram. Och det hade inte jag fattat, utan det var en brorsan som sa det. Nej, men det är inte kutym att köra om i när det är två. Det gör man ju alltid. Nej, det tydligen inte. Alltså så här är det. Det finns ett problem med 2+1-vägar. Ja. Det är att det finns människor. Det här skulle man kunna övervaka med drönare och bara ösa ut böter. För det borde vara strängligen förbjudet att ha olika hastigheter, alltså om man är fri, om man är först i kön så att säga. Finns ganska många, eller väldigt många skulle jag säga, som ökar farten under två, alltså trots att de inte ska köra om eller någonting, som bara kör fortare när det är två filer och sen kör de långsammare när det är en, som att de blir rädda. Ja. Och det är det enda som jag liksom har jättestora problem med när det gäller 2+1-vägar. Annars så klart man ska köra om. Nej, men till och med en lastbil gick ut och la sig mitt i när jag skulle köra om. Varför då? Nej, men det var den förklaring jag fick, att nej, men det är inte kutym att man kör om när det är 2-1-väg. Vad ska två filer vara till? Nej, det undrar jag också då. Nej, det där, var det din bror som sa det? Ja. Ja, jag har ingen bror, men du ska inte lita för mig. Jag tänkte inte säga du generellt att, bror. Nej, exakt. Nej. Jag tänkte slänga ur mig så att man ska generellt inte lita på sina bröder. Ja, du kan ju göra det. Ja. Det var väldigt märkligt beteende. Och det var flera som hade det. När jag gjorde, för det var flera avsatser. Jag tror det var när jag åkte från Karlstad och var tvungen att åka norr om, för den här bron vid Södertälje hade någon lastbil kört sönder då. Ja, just det. Vi fick åka norr om stan. Ja. Så man fick åka norr om, och då var det massa sådana här. Men, och då försökte jag köra om det, men det var jävligt svårt för att det var massa som... Ja, nej, men vad ska man säga? Ni som lyssnar på podden här får väl dra era egna slutsatser om hur Linus beter sig i podden, ganska hetsig, vill säga sin sak, ligger på. Jag tar steg tillbaka, bryr mig om mina medmänniskor, följer lagar. Okej, men vi gör så här. Jag erkänner att jag kör väldigt glatt. Aggressivt säger vissa, men det är ju glatt som är det rätta ordet. Jag kör glatt och du kör som en gubbkärring.
Ja, det kan vara en bra kompromiss. Nu ska vi inte köna folk här. Gubbkärring är väl ändå... Ja, kärring är, det vet du vad det är. Men gubbkärring. Ja, det är både och. Både och. Ja, kanske är det tredje. Jag vet. Just det tredje könet. Nej, nu börjar jag spåra ur här. Nu ska jag ta min egen dragning här. Det här blir återigen lite längre laget runt, men den har en politisk koppling, så att jag tar mig friheten. Jag har nämligen fått rasistkortet kastat på mig på Twitter. Av vem då? Ja, det händer ju lite titt som tätt. Inte jätteofta, men ibland kommer ut någon sån här öppnar locket på en sten, eller på att säga, och kramlar sig ur och kastar rasistkortet. Någon som har liksom sex följare knappt kan stava. Liksom. Men den här gången så var det ingen mindre än Ulla Andersson från Vänsterpartiet. Och hon har alltså suttit i riksdagen sedan 2006. Hon var kandidat till att ta över efter Lars Ohly 2011. Mm. Han tillträdde 2012, men valet var 2011. Och dessutom har hon suttit i finansutskottet sedan 2006. Mm. Och hon är deras ekonomisk-politiska talesperson. Jo, hade du följt riksdagsdebatten hade du inte varit så överraskad över att hon beter sig så. Alltså hon är riktigt svinaktig också i riksdagsdebatter, i budgetdebatter och sånt. Ja. Mm. Jo, men jag har haft den här... Jag vet att vissa fick liksom lite kalla kårar så fort Palme kom på tv på 70-80-talen. Och jag har haft samma reaktion med Ulla Andersson. Mm. Så fort jag ser henne prata, det blir så här, du vet, jag blir illa till mods. Men just därför så har jag följt henne på Twitter och tänkt så här, men det kanske finns någon annan bakom den här fasaden. Och hon är lite så där, hon berättar om att hon dricker 50 koppar kaffe på en dag ungefär. Mm. Och lite sådär personlig. Och sen så jag har kommenterat lite då och då och liksom försökt vara så respektfull som möjligt. Men nu för er som inte har Twitter så... Du ställde en fråga till. Ja, precis. Mm. Så att nu drog hon ett inlägg här och tänkte att jag skulle svara. Så hon, ursäkta. Så hon skriver så här då. Topp 10% ursäkta. Äger hela 75% av den samlade privata nettoförmögenheten i Sverige. Ett resultat av årtionden av nyliberal ekonomisk politik. Att fattiggöra de utsatta och göra dem redan rika. Göda dem redan rika. Mm. Ja, just det. Att fattiggöra de utsatta och göda de redan rika. Mm. Sorry. Vi behöver en annan politik som gynnar vanligt folk och stärker det utsattas ekonomi och förutsättningar. Och då svarar jag på den här då. Frågan är dock om de övriga 90% har det sämre än man har det i exempelvis Venezuela. Finns det statistik? Okej. Okay. Jag köper att det här var lite liksom... Nej, fast det är ju relevant. Därför att oavsett vad man tycker om att 10% äger 75% så är ju socialisternas lösningar i expropriation. I någon mening. Alltså man måste stjäla demokratiskt eller inte demokratiskt pengar för att uppnå det som Ulla vill. Mm. Ja, alltså det här finns det ett statistik? Frågetecken. Det var ju lite sarkastiskt. Mm. För att det är ganska uppenbart att även den som har det sämst i Sverige. Nu pratar vi inte någon som liksom blir utsatt för incest. Och liksom, det finns ju folk som har det väldigt dåligt ekonomiskt. Men ekonomiskt. Mm. Även liksom den sista procenten Sverige som har det sämst ekonomiskt skulle ju räknas kanske som medelklass i Venezuela. Ja, eller alltså, trots att Venezuela har enorma naturtillgångar. Mm. Och det beror på kommunisternas styr där. Och det har ju Vänsterpartiet och även alla svenska medier har ju hyllat Venezuela under Hugo Chavez tid. Mm. Ja, så att det var därifrån den här tweeten kom från mig. Och jag tycker att hon borde förstå liksom den tagningen. Mm. Kanske då velat bemöta det. Nej, då skriver hon så här. Frågan är vad rasister har att tillföra. Mm. Och så här, men alltså, jag tänkte, är det här på riktigt eller? Mm. Så då svarar jag. Tack för att du avslöjade dig själv som en antiintellektuell demagog. Tror inte taktiken att slänga rasistkortet så fort man inte kan svara på en fråga är något man vinner på i längden. Och då svarar hon igen.
tror du ska titta på det du skrev själv och på det du har som kompisar så förstår du varför. Kan vara jobbigt att ställas inför fakta. Ja, men det är härligt. Vänsterpartister är vänsterpartister. Mm. Det är en speciell sort. De tycker att om de är arga och låtsas att de vinner saker, då har de vunnit också. Fast alla andra ser det här och bara gå till Mensa, skriv ett test, klipp ditt lägg så du inte kan rösta mer. Typ så. Alltså, därför att det är ju ointelligent in absurdum. Ja, alltså hennes svar antyder ju att hon har vissa kognitiva svårigheter, absolut. Men jag vill inte dra några förhastade slutsatser. Hon kanske skulle kunna svara, men väljer att inte göra det. Ja, det är deras retorik. Alltså, de ska alltid ha rätt, alltså, som Linus säger. Alltså, det är ju alltid så att de ska kasta någon elakhet mot debattörer. Och då tycker de att de har vunnit, även om det är, som sagt, inte... Nej, men om Vänsterpartiet skulle vara en boxare, så skulle Vänsterpartiet twittra ut ett segertecken efter att de hade blivit knockade. Ja, ligger på gården. För det är liksom inte intressant vad som har hänt eller vem som har rätt i sak. Det är inte intressant med fakta. Det är inte intressant att socialism, när det har praktiserats, ju mer fullt ut, desto värre har det gått. Mm. Det är liksom inte intressant. Då skulle de inte vara vänsterpartister om de kunde förstå fakta och samband. De skulle ju aldrig vara vänsterpartister om de förstod vad deras politik leder till. Du glömde en viktig del av den här historien när de ligger på golvet sönderslagna och visar segertecknet. Mm. Då är ju Sveriges Television där och tar en bild och kablar ut segertecknet. Ja. Just det, bara han. De skriver inte att den boxaren vann. De skriver bara, här gör Vänsterpartiet segertecknet efter den dramatiska matchen. Ja, just det. De är neutrala. Ja. Ja, i alla fall. Jag fick ju in en insändare i en av Sveriges mest prestigefyllda publikationer. Ja, verkligen. Samtiden.nu. Är det en insändare verkligen? Ja, jag kallar det debattartikel. Och min tagning på det här, det var ju lite grann som Linus var inne på, att jag förutsätter ju att vänsterpartister är ju obotliga vänsterpartister. Alltså det är svårt att liksom övertyga Ulla Anderssons anhängare att bli sverigedemokrater eller ens liksom rösta på Liberalerna. Ett litet undantag. Ja. De allra flesta, inte du kanske, men de allra flesta har varit vänsterpartister-ish i något steg av sin utveckling. Jag var det när jag var 13-14. Jag har berättat om det i podden någon gång. Mm. Många är det någon gång mellan 10 och 30 år. Så att många av Ulla Anderssons anhängare är ju inte vänsterpartister for life, som det heter. Jag får inte säga så, för livet. Ja, just det. Ja. Mm. Nej, precis, det är sant. Barn upp till kanske 6-7 års ålder är ju ofta vänsterpartister. Ja, men även senare. Det är väldigt det är väldigt vanligt att man, när man bildar sin uppfattning om samhället och orättvisor och sådär, så lätt att man hamnar i det där spåret. Men vänta nu, folk har olika mycket. Det finns ju ett epitet, eller vad man ska kalla det, som beskriver det här. Om man inte är vänster som ung har man inget hjärta. Är man inte höger när man är vuxen så har man ingen hjärna. Ja, det är ganska bra. Ja, och det är ju så. Ja. Ja, men i alla fall, så min tagning på det här, det var liksom att jag kom att tänka på centerväljarna. För att de har ju nu från början sagt att de inte vill ha någonting med Sverigedemokraterna att göra. Vi är fortfarande laget runt. Ja, just det. Och det är vi för att du avbryter mina utläggningar. Traditioner tillförhållas. Ja, precis. Så nu har vi ungefär en halvtimme kvar. Bara så att du vet. Nej, men i alla fall. De sa ju från början att de inte vill ha någonting med SD att göra och ingenting med Vänsterpartiet att göra. Men nu har det ju utkristalliserat sig på det sättet att de är tvungna att ha någonting med Vänsterpartiet. Med någon att göra, ja. Ja, med någon att göra, ja, precis. I riksdagen bör man ha det. Ja, och då, jag tror så att partitoppen i Centerpartiet, de har ju liksom målat in sitt hörn nu, så att de kan ju inte öppna upp för Sverigedemokraterna än. Men då tänker jag på de här centerväljarna. Alltså, är det verkligen så att de, i det här fallet då, om vi tar det här konkreta fallet, där deras ekonomisk-politiska talesperson inte kan ta en debatt mot mig som är i hierarkin mycket lägre stående. Alltså man kan ju tycka då att en ekonomisk-politisk talesperson som har på fötterna skulle ju bara kunna snabbt kunna säga, men du, så här är det, Venezuela, bla bla bla. Liksom. Ja, ganska enkelt.
Men nej då, utan då slänger hon rasistkortet istället. Och då tänker jag så här, som centerväljare, alltså, hur kan man fortsätta rösta på Centerpartiet? För det är ju så att Centerpartiet i sig kan ju inte, det är som att rösta på, jag skulle kunna starta ett eget parti, rösta på det partiet. Då fick jag exakt som jag ville. Mm. Men de måste ju se verkligheten. Att Centerpartiet måste förhandla med Vänsterpartiet. Och då kommer Ulla Andersson få inflytande över den ekonomiska politiken. Lägger man sin röst på till exempel Liberalerna. För Centerpartiet och Liberalerna, de står ju närmare varandra. Ja, då riskerar man att Liberalerna stöttar Moderaterna. Men så här, om Moderaterna får igenom sin migrationspolitik, då tror jag SD är ganska nöjda. Så att det kommer liksom, SD kommer inte per automatik få inflytande. Om man lägger sin röst på Liberalerna, då, SD har redan haft det. Nu kommer jag med, det där var en... Ja. Jag vågar inte avbryta, för han blir så arg. Ja, men så, nej. Ja, det är bra. Men så, så här. De som röstar på Centerpartiet idag, de har ju redan liksom tagit beslutet att de inte vill att varken Sverigedemokraterna eller Vänsterpartiet vill ha något inflytande. Mm. Men jag tror att om man väljer då mellan, så att säga, pest eller kolera, då måste man ju liksom inse att en röst på Centerpartiet kommer ju bli en röst på att Ulla Andersson får inflytande över den ekonomiska politiken. Det visste man inte inför valet 2018, för då hävdade ju partiet att man skulle rösta på Kristersson. Men de kommer ju göra någon sån grej i år också, eller nästa år. Alltså de kommer ju bryta sig loss och agera som självständigt, den breda mitten. Ja, vi har ju en nyhetsfråga om det här just. Ja. Vi kanske inte ska föregripa det. Precis. Mm. Ja, okej. Men då har vi det här i bakhuvudet då. Mm. Ja. Ibrahim Baylan avgår. Du brukar säga det på slutet, va? Ja, nej, jag kom på mig själv att jag fick till ett fjärdedels D. Ja, därför att du tror att han har tagit mitt namn och arabiserat. Ja. Du tror att han Baylan verkar bara kalla mig Baylan. Det kanske är, eller så tänker jag på den gamla diskodängan. Ja, Bailando. Den tänkte jag dra en parallell till, men nu skiter jag det. Ja. Det är många som avgår från tunga poster inom Socialdemokraterna nu. Utöver näringsminister Baylan, även partisekreteraren Lena Rådström Båstad, tror hon heter. Och partiets gruppledare i riksdagen Anneli Karlsson. Vad säger detta om stämningen i partiet, Dick? Ja, nej, men jag tycker det är intressant. Det här är ju inte personer som har varit framträdande i medierna direkt, men de har ju tunga poster så att säga bakom scenen. Och så det säger någonting viktigt om stämningen i socialdemokratin. På samma sätt som det gör inom Centerpartiet, där också ett flertal personer, tunga namn inom riksdagsgruppen, har sagt att de slutar. Och jag tror att det har att göra med att det landskap som har vuxit fram här nu när Centern har sökt sig till socialdemokratin, det är väldigt många som inte trivs med det inom de här partierna. Alltså det strider ju mot, som från Centerfolk så strider ju till att just göra upp eller ha med sådana att göra, även om man inte säger att man vill det då, som Ulla Andersson. Så är det jäkligt jobbigt. Och samma sak för sossarna, att rösta igenom borttagande av värnskatten, alltså skatten för de som tjänar allra mest. Man kanske inte mår så bra av att liksom göra våld på sin egen politik, sin egen retorik, så att säga. Och då är det ju ett läge att inför ett kommande val tacka för sig. Mm. Jag har jättemycket att säga om det kopplat till det Dick säger, som jag tycker var jätteintressant. Men problemet är bara att det hör mer till nästa nyhet, tror jag, än till den här. För jag tänkte återknyta till de här tre namnen. Alltså, Baylan vet jag faktiskt inte vad spekulationerna säger att han avgår för. Nej, jag har ju lyft honom som en trovärdig partiledarkandidat. Mm. Och nu vet vi väldigt lite om vad som har hänt inom sossarna, men det är ju inte helt osannolikt att han har varit det. Men att han har förlorat mot
Magdalena Andersson. Och då är det ju också så att har man varit med länge och man har haft chans på topposter men inte får det, då är det ju också rätt naturligt att säga ja, men då tackar jag för mig. Båstad ska vi väl säga att hon har egna privata skäl, sjukdomsdiagnos. Just det, för hon meddelade ju saker innan Löfven avgick också. Ja, så det där kanske vi inte ska läsa in någon partistämning i avgången. Får jag bara slinka in en liten avbrytning här? Absolut, ja. Det får du alltid göra. Tack. Så jobbar vi här. Ja, Lena Hallengren, var inte hon också sjuk? Jo. Så att hon har ju också fått diagnos. Men hon är ju klar. Jag blandar ihop dem. Nej. Jag vet inte där, Båstad vet jag inte. Ja, men vi sätter en parentes där, ifall jag skulle minnas fel. Jag är ju som sagt väldigt trött. Ja. Mm. Båda heter Lena då. Ja. Men det är bara en som heter en västkust. Ja, just det. Just. Ja. Ja, vi flaggar för att... Jag ville bara avsluta med det här. Anneli Karlsson vet jag faktiskt inte heller vad den officiella förklaringen eller om det har sagts någonting. Men det är klart att det säger en del, alltså det är valår. Det är inte, det är inte, alltså om man lämnar skeppet i den här tidsperioden i cykeln, då gör man ju det av någon ganska drastisk anledning. För då är det antagligen för att man inte kan lämna mitt under valrörelsen. För att, så här, är man på båten nu, så bör man antingen segla i hamn eller hoppa av. Det är liksom de två alternativen, för det kostar man med en halv valrörelse eller ett halvt valår. Så det är nog en effekt av det kanske, tänker jag. Känner ni till Ockhams rakkniv? Jajamän. Ockhams rakkniv betyder att den mest sannolika förklaringen till att någonting händer oftast är den. Man bör alltid ha den som första tes. Den enklaste, rakaste. Ja, eller, ja precis. Och det kan alltid... För i det här fallet då skulle man kunna ha en förklaring för varför Baylan avgår. Ja, men det var Cementa, han flydde fältet liksom. Och så skulle man kunna ha en förklaring varför Lena Båstad avgår och en för Anneli Karlsson och sådär. Mm. Eller så bara försöker man hitta en och samma förklaring. Mm. Och det skulle kunna vara att man inte vill ha Magdalena Andersson som högsta chef. Fast det här var ju väl, åtminstone Båstad var väl innan. Om det inte var uppgjort, för en del inom socialdemokratin hävdade ju att Löfven skulle inte ha meddelat att han avgår om inte det var klart. För han vill ju inte ha oordning i partiet, i alla fall. Nej. Ordning i Sverige blir han inte så mycket om, men i partiet får det inte vara oordning. Så att det är möjligt att det har varit klart. Ja, och det är väl snarare så här att det skulle vara väldigt märkligt om inte ett väldigt stort garnityr kände till det här innan vi dödliga fick veta det. För att en partiledare avgår ju inte bara sådär. Det var ju det första man tänkte när Löfven skulle avgå. Att nu är det någon som har blivit allvarligt sjuk, antingen han själv eller hans fru. Eller så vi avvaktade väldigt mycket med kommentarer och sådär. Man måste ju ändå visa människor respekt om de har. Men det visade sig att det var ju ingen sån. Nej. Förklaring. Och då, eftersom det inte var det, så måste det ha varit känt för ganska många personer ganska länge. Så du har en poäng. Vi kan inte kronologiskt säga att saker inte har med varandra att göra eftersom vi inte haft informationen från början. Precis. Nej, och det jag tycker ändå talar för att det är någonting som inte stämmer i stämningen är ju att de är ju ändå regeringsbärande partier. Liksom att hoppa av medan man sitter i... Ja, vad man nu ska kalla det, förarhytten eller pole position så att säga. Jag har inte för mig att det brukar vara så. Alltså när Reinfeldts regering gick in i 2014 så var det ingen som hoppade av under sista tiden inför valet. Så att jag tror att stämningen, det kan tyda på att stämningen i partiet inte är så bra när man får genomdriva skattesänkningar och annat som partiet egentligen inte vill. Ja, men just det här, för vi hade ju för de som vill höra mer analyser om Stefan Löfven och varför han avgick, ja, det har vi, så kan jag rekommendera ett fredagsavsnitt som heter Löfven, Löfven, Löfven. det är så här, det har ju riktats lite så här kritik på Twitter och det kommit fram lite underifrån och sådär att Magdalena Andersson kanske har en väldigt burdus ledarstil. Mm. Och då är det
vissa andra då på vänsterkanten, Annika Strandhäll gick ut och skrev att nej, men hon är jättesnäll. Så här, ja, det ska kanske liksom... Oavsett vad hon säger. Så ja. Adolfs närmsta medarbetare skulle också... Det var någon som skrev det, att liksom, Goebbels skulle också ge det här bra... Ja, men exakt. Nu behöver man inte göra... Vad heter det? Nej, men det är lite roligt i humor. Ja, Stalin liksom. Var dock inte snäll mot sina närmaste. Nej, de kunde inte uttala sig, för de var begravda för länge sedan. Ja, nej, men i alla fall... Men sen så har du också skrivit som någon annan, jag läste typ något Arbetarbladet eller något sånt där, var någon som skrev att, det är bara för att Magdalena Andersson är kvinna som man får den här kritiken. Annars hade det varit en man så hade man aldrig liksom... Ja. Jag har aldrig hört talas om en man som blir anklagad för att vara bufflig. Och så. Nej, aldrig. Det skulle man aldrig... Väva in det i hashtag MeToo och sånt där. Nej, det vore ju, det skulle inte förekomma. Nej, men i alla fall, men tänk om det är sant. Alltså det är kanske så att hon får för mycket skit bara för att hon är kvinna. Det kanske är så. Men tänk om det ändå liksom ligger en sanning i grunden. Då blir det här helt plötsligt ganska förståeligt, ja, att folk folk gillar Stefan Löfven. Mm. De tänker, nej, nu blir det stökigt och jobbigt. Ja, jag hade ändå tänkt avgå till valet och jag passar på att gå nu istället. Mm. Jag vet inte. Precis. Nej, alltså, bara en parallell också med Göran Persson. Jag funderar på hur var det några som avgick inför det valet när han förlorade då 2006. Men det var ju det, Göran Persson sparkade ju alla innan de hann avgå. Mm. Han bytte ju ministrar väldigt ofta. Ju. Så där var det väl ingen som hann att avgå av sådana här skäl. Nej, det är snarare som man skulle titta på om det var någon som avgick när han blev vald efter Ingvar Carlsson då. Ja, just det. För Ingvar Carlsson var väl en ganska timid. Ja. Han var vald en period också, eller? För han var ju insatt på grund av dödsfall. Just det, precis. Och efter valet 94 så kom ju Ingvar Carlsson tillbaka då som statsminister, och då satt han ju 2 år då, till 96, och då var ju tanken att Mona Sahlin skulle ta över. Men då hände det här Toblerone, att hon använde regeringens kreditkort för privata inköp och ljög om det. Så då tog hon ju först time out och sen så lämnade hon ju tillfälligt i alla fall. Och då sa ju alla nej till att efterträda Ingvar Carlsson, och det blir en parodi liksom. Nu har ju Magdalena Andersson har ju gjort alla svar utom att säga nej, men som är negativa så att säga. Men då sa ju Göran Persson nej, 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 och så blev det han. Mm. De gjorde en rolig sammanklippning på det där, tror jag, att vi har public service, kommer jag ihåg. Mm. När han liksom säger nej, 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 och så bara, ja. Ja, fast jag tycker det är något vackert ändå över att inte, alltså innan allt är klart så ska man inte säga någonting annat än nej, tycker jag. Mm. Det är något svenskt över hela. Ja, ja. Så är det. Fast det är så vackert. Ja. Centerpartiet kommer inte att trycka grönt för en moderat budget oavsett innehåll. Dagens Industri skrev om det här, och jag har försökt plocka ut lite lösryckta meningar här och där så att lyssnarna förstår vad det handlar om. Så står det så här: valet står mellan att lägga ned rösterna och att rösta på regeringens budget. Det beskedet ger partiledaren Annie Lööf. För första gången sedan 2018 kommer Centerpartiet gå fram med en egen budgetmotion. Men i slutomgången blir det sannolikt Moderaternas alternativ som står mot regeringens budget. Men att Centerpartiet skulle rösta på en moderat budget är inte aktuellt, fastslår Annie Lööf. Huvudinriktningen är att vi röstar på vår budget och vår politik, och sedan lägger vi ned våra röster, säger hon. Hon säger sedan att hon kan möjligen tänka sig att göra ett undantag för regeringens budget för att inte skapa kaos. Ja, det är det som är lite ologiskt, så att säga, att antingen samarbetar man eller gör man det inte. Men det där velandet har ju Annie Lööf hållit på med sedan januari. Ja, men alltså, avtalet. Är det inte så här i det här fallet? Är det jag som är för trött nu? Men är inte i det här fallet, är det inte samma sak att trycka gult som att trycka grönt? Nej, inte budget.
Det blir det ju... Ja, om... jo, det hänger ju på hur vissa andra partier gör. Alltså ja. om Sverigedemokraterna, och det har ju Åkesson signalerat också i en intervju, jag kommer inte ihåg var det var någonstans. Nej, det är signalerat, men inte... Nej, han har inte sagt definitivt, men att mycket talar för att Sverigedemokraterna inte kommer att rösta för någon budget som man inte själv har förhandlat om. Och det har ju Moderaterna sagt att de inte ska förhandla med Sverigedemokraterna om budgeten den här hösten. Och då lägger ju Sverigedemokraterna ner sina röster. Mm. Och då spelar det ingen roll vad Centerpartiet gör. För att sossarna och Miljöpartiet tillsammans har 116 mandat i riksdagen. Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna har 112. Mm. Så att även om då Liberalerna och Kristdemokraterna skulle rösta på och eller förhandlat med Moderaterna, så räcker inte det mot de två regeringspartierna. Och då spelar det ingen roll om Sverigedemokraterna lägger ner sina röster. Då kan Vänstern och Centern lägga ner sina utan att det spelar någon roll. Mm. De kan ju däremot inte rösta nej då. Men om Sverigedemokraterna stödjer en budget, givet då är det givet att det finns ett visst inflytande i det. Mm. Och det har benämnts förhandling i intervjuer och annat. Men i teorin så kan det ju komma ett läge där det finns en moderatbudget som är alldeles för bra för att vi skulle rösta nej. I teorin. Ja. Ja, eller det hände väl något år där att ja, men utvecklingen går ju framåt. Ja. Vi kommer ju inte att ha samma liksom, vi kommer inte acceptera samma tågordning som 2018. Nej, just det. När vi stöttade Moderaternas budget till förmån eller ja, som alternativ mot regeringens, och Löfven fick regera på en budget i ett år. Precis, för det är ju det, i riksdagen sker ju flera steg, och det, medierna brukar inte förklara det av någon anledning. För partierna först lägger ju sina budgetmotioner, men sen går de ju till utskotten. Och där kan man ju då, ledamöterna där, göra olika reservationsskrivningar. Och det var ju där Moderaterna och Kristdemokraterna gjorde en reservation som låg nära Sverigedemokraterna utan att ha pratat med Sverigedemokraterna. Men då togs ju det som ett tecken på att man ändå lyssnade på Sverigedemokraterna 2018 då. Mm. Sen funkar det också så att om vi är tre partier här och lägger fram samma reservation, ja, eller i substans samma reservation, då kommer utskottet att bunta ihop dem till en reservation. Ja. Därför att de har samma resultat så att säga. Men det behöver vi inte grotta ner oss i. Men vad händer om SD, M och KD röstar för samma budget? Mm. Spelar Centerpartiets... Ja, då måste Centerpartiet och Vänsterpartiet rösta för regeringen. Måste båda göra det? Ja, för att vad heter det? Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna plus SD, det är 174 mandat. Ja, och det var det här jag menade. Och då måste de övertrumfa 174, och då måste de ha Centern, ja, vänster med sig. Mm. Mm. Det är inte säkert att Liberalerna röstar på Moderaternas budget? Eller? Nej, det är också oklart. Men som sagt, regeringen, de två regeringspartierna har 116 mandat tillsammans, och de kommer ju rösta för sin budget. Mm. Och då måste det vara fler som röstar för Moderaternas budget. Mm. Och då krävs det att också Sverigedemokraterna gör det för att det ska komma upp i det. Det är fortfarande många som inte förstår hur stora Sverigedemokraterna är. Mm. Alltså många tror fortfarande att det är ett 5%-parti. Liksom. Mm. Det är väldigt konstigt. Mentalt har det inte sjunkit in. Att Sverigedemokraterna är ju nästan lika stora som Moderaterna. Även nu liksom, och i riksdagen. Och därför har det en oerhörd tyngd vad Sverigedemokraterna lägger sina röster. Och lägger man då ner i budgetvoteringen där, då går ju regeringens förslag igenom utan Centerns stöd. Men får jag bara säga en sak här nu. Jag känner när vi pratar om de här sakerna med taktik och sådär, att jag låter kanske lite puckad, för jag silar ju massa ord. För jag vill inte säga saker som inte jag vet om jag ska säga eller inte. Jag har ju information som absolut inte liksom är till för allmän diskussion. Så att jag tycker vi lämnar den tekniska delen och går in på det här med... Du kanske försäger det då, ja. Ja, jag gör inte det, för att, det tror jag inte. Nej. Men jag låter ju helt debil ibland när jag upptäcker mitt i en mening att nu måste jag använda ett annat ord än vad jag tänkte. Ja, hur som helst. Det var inte meningen att göra en grej av det. Men jag tänker att... Jag tycker att det här resonemanget som du var inne på, Dick, med liksom Centerns...
spagat som jag håller på med. Ja. Mm. Det är ju jätteroligt. Vad heter det medeltidsstraffet när man sliter isär människor? Stegling. Ja. Eller är det när man sätter dem på ett hjul? Ah, skitsamma. Ja. Det spelar ingen roll. Centern håller på att stegla sig själv, vi säger inte betyder det. Mm. För att, lite, för det här, lite på det liksom, spåret som du var inne på när du pratade om Ulla Andersson. När jag höll twittrandet. På att gräva ner mig i någon grop som jag inte kunde ta mig ur. Nej, inte den biten. Utan när du pratade om att, hur ska C-väljarna se på det här? Mm. Ja, det var lite grann då. Och då måste man förstå att C-väljarna, det är en helt annan sak än C. Ja, exakt. Och det är det här som spagaten liksom bottnar i. Alltså, Annie har ju gjort, hon har ett parti som är, består av en väldigt massa människor. De allra flesta av de här människorna har inte riktigt samma grundsyn som de här väljarna som Annie, primärt Annie och några till, har så att säga, dopat partiet med senaste mandatperioden. Och här blir det ju jätteroligt, därför att väljarna, alltså unga kvinnor i storstad, det är väldigt slarvigt uttryckt för det är såklart fler. Men de tycker ju inte alls att, att Nooshi eller för den delen Ulla Andersson är något rött skynke. Inte på det sättet i alla fall. De är ju liksom, de är woke och de, ja, liksom att de röstar på just Centern och inte på något annat av vänsterpartierna. Det är ju för att de har någon sorts borgerlig identitet möjligtvis, att de kanske ja, just det. Bor på Södermalm eller Östermalm. Liksom. Mm. Och latten har inte blivit dyrare. Nej, och julgranen har inte brunnit. Nej, så nej. Då kan man ju, då är ju inte Vänsterpartiet något hot. Nej, de förstår inte det. Alltså, det är inte tank, alltså, det är inte en väljargrupp som är liksom insatt på det sättet. Det är accessoarer, det är liksom retorik, personer och personer är mycket viktigare i politiken än någon sorts ideologisk grund eller så. Image brukar jag kalla image, det. Exakt. Jag brukar använda det svenska ordet tygkasse. men typ. Medan då det finns väldigt många centerpartister som är borgerliga, som har en genuin ideologisk riktning, som inte alls är så nyliberala som Annie-falangen, utan som, jag ska inte säga att de är som gamla bondeförbundet, för det gänget har de ju gjort sig av med för länge sedan. Alltså de här riktigt, alltså som skulle kunna vara sverigedemokrater lika gärna. Mm. Men de har ju ändå en liksom, intelligensia bestående av människor som absolut inte är vänster. Utan som kanske till och med ser liksom, vänstern som värre än oss. Om de skulle vara tvungna att välja. Men det kan de inte säga nu eftersom deras ledargarnityr är liksom uppenbart inne på den linjen. Och det här är ju väldigt intressant. För det här, vi kan inte... Kanske inte kan förklara allt, men det gör alla de här liksom, åmandena som de håller på med medialt förklaras ju av den här situationen. För här ser man ju att, då säger Annie Lööf att att C skulle rösta på en M-budget är inte aktuellt, det är liksom det första hon säger. Huvudinriktningen är att vi röstar på vår budget och vår politik och sen lägger vi ner våra röster, säger hon. Och sen så lägger hon då till att möjligtvis, kan möjligen tänka sig att göra ett undantag för regeringens budget för att inte skapa kaos. Mm. Och det här tror jag, det här betyder egentligen bara att de har inte bestämt sig än. Nej. Mm. För att det här dilemmat ser man ju direkt när man tittar på Centerns situation, att de kommer antingen behöva, de säger att de ska rösta på sin egen budget. De kommer antingen behöva dra det löftet helt i hamn och riskera då och se till att sosseregeringen faller. Mm. Eller sosseregeringens budget faller. Budgeten, ja. Mm. Eller så måste de krypa till korset och rösta på en budget som sannolikt V har haft ganska mycket inflytande över. Eller sannolikt som V har haft ganska mycket inflytande över. Och som oavsett V:s inblandning innehåller en massa socialdemokratisk politik. Som, till och med det de kan inte, jag göra nu, ja just det. som Centern inte vill. Så att det här, hon lämnar ju öppet helt enkelt. Jo, men det finns en raffinerad
nivå till på det här sörjan som ju Annie Lööf faktiskt har ställt till med. Det är ju, regeringskrisen i somras var ju helt och hållet hennes fel. Att hon var så trög i tanken att hon inte förstod att Nooshi Dadgostar menar allvar med misstroendevotumet. För hade Annie Lööf dragit tillbaks det där med fri hyressättning när Sverigedemokraterna la in misstroendet formellt i riksdagen, då hade ju Nooshi inte röstat för det. Nej. Men Annie Lööf trodde uppenbarligen inte att vänstern skulle rösta för misstroende. Nej. Då gjorde de det, så föll Löfven. Då drog hon tillbaks förslaget. Jag tror hoppades på att det skulle bli en annan medial utveckling. Men nu blev ju utvecklingen sådan att jag tror många i alla fall uppfattade det som att det var just Centerpartiets dogmatism. Så. Jo, men det var, hade hon dragit tillbaka så okej, vi drar tillbaka, eller vi får låta den här utredningen vänta till efter valet. Mm. Hade Annie Lööf sagt det, då hade ju Vänsterpartiet sagt, men nu då röstar inte vi för misstroende. Så att då hade allting rullat på som vanligt. Men jag tror hon såg en stolthet där och en möjlighet att vinna den poängen. Det var ju så kallad chicken race. Ja, just det. Precis. Kycklingkapplöp. Ja, det blir väldigt konstigt på svenska. Därför kommer Nooshi Dadgostar väldigt positivt ut i det där. För att hon gjorde det hon sa att hon skulle göra. Mm. Medan Annie Lööf tramsade runt, stod på sig och sen backade. Liksom. Så att det blir. Men nu får hon en liknande sak här i höst. För att nu byter Socialdemokraterna partiledare, och den partiledaren ska ju då ställas som statsministerkandidat. För riksdagen lägger sig ju inte i partiledarval, utan om Löfven avgår som statsminister, då ska en ny statsminister väljas, och det är precis lika formellt som det alltid är. Och då lägger ju sossarna fram sin nya partiledare som statsministerkandidat. Och det inträffar nu när Sverigedemokraterna säger att man lägger ner. Då betyder ju Centern ingenting i budgetomröstningen. Men statsministeromröstningen kommer först. Mm. Så Centerpartiet måste alltså, innan man vet om löftena till Annie Lööf från sossarna kommer att hållas i budgeten, innan hon vet det, så ska hon ta ställning till om hon ska släppa fram en ny sosse till statsministerposten. Mm. Det blir en jäkla intressant runda för henne där. Tyvärr är det väl så att där har de väl... Där är ju en nedlagd röst exakt samma sak som ett ja. Jo, men hon skulle ju aldrig röstat ja. Nej. Utan det står mellan lägga ner och därmed då passivt släppa fram. Eller nej, att rösta mot. Mm. Som hon gjorde med Kristersson då. Mm. Så att, och det där valet måste hon göra innan hon vet om den nya partiledaren kommer att hålla i budgeten. Det blir väldigt spännande. Mm. Men i teorin så skulle man ju kunna tänka sig att det blir utdragna valmansrundor. Valman. Allmänna valman. Vem är Sveriges valman nu? Ja, just det. Riksdagens valman. Nej, men det blir talmansrundor. Och att de då går över budgeten. Naturligtvis kommer hon ju göra allt för att få garantier för. Men det är väldigt svårt, och det har vi sett i de tidigare talmansrundor. Det är väldigt svårt att få löften om en kommande budget av en tillträdande statsminister. Jo, men vad händer nu? Vad händer nu? Stefan Löfven avgår. Ja. Sossarna väljer Magdalena Andersson som efterträdare. Ja. Hon tolereras inte utav riksdagen. Nej, det kan bli så. Om Annie Lööf inte får ett besked från Magdalena. om att hon får igenom de frågorna hon har kvar i januariavtalet, så att säga. Då måste ju... Och Centern vet ju det då, att man kan inte avgöra det genom voteringen om budgeten. För där betyder inte Centerrösten någonting längre. Mm. Utan det är bara statsministeromröstningen som det betyder någonting. Det. Så att, om Magdalena Andersson ger något vagt löfte, så som Löfven gjorde nu i somras här, det var ju ett väldigt konstigt löfte, att han sa att han skulle genomföra det Annie Lööf ville, men det andra regeringspartiet sa nej, vi tänker inte göra det. Mm. Och det är ju ändå samma regering, man kan inte ha två regeringslinjer. Liksom, så det där var ju bara ett svepskäl för Löfven att säga, ja, du får vad du vill, bara jag får bli omvald. Och det kan ju Magdalena Andersson säga nu också, men sen kan hon ju strunta i det. Mm. När hon lägger fram budgeten, för att Centern behövs inte då.
Mm. Och då är det bara så, nej, men vi har ju tillräckligt underlag för att få igenom vår budget. Fast det där är ju lite grann som att spela sten, sax och påse. Därför att egentligen borde vi bjuda hit Jimmie Åkessons stabschef och verkligen fråga ut honom hur tankegångarna går här bakom. Men det är ju det får man inte göra. Man får aldrig några sådana besked. Jimmie Åkessons stabschef skulle inte säga något. Nej, exakt. Som du har märkt så skulle han inte göra det ens när kameran är avstängd med dig. Eftersom du är infiltratör från Ny Demokrati. Ja, exakt. Men du håller med, man spelar ju sten, sax och påse där. Mm. Därför att man går upp till och ska rösta om budgetarna. Och om Centerpartiet visste hur Sverigedemokraterna skulle rösta, då skulle det påverka hur de röstade såklart. För att om de visste att Sverigedemokraterna skulle stödja en moderat budget, då behövs ju Centerpartiets röster. Men bara då? Och då skulle de kanske rösta för en regeringsbudget och liksom säga att vi räddade demokratin och vi räddade näringslivet. Det kan Magdalena Andersson utnyttja då genom att återinföra värnskatt och allt möjligt annan skit i den budgeten. För då får ju Centerpartiet ta ställning till rösta med Sverigedemokraterna eller rösta mot allt det man har genomfört i januariavtalet. Ja, men då tror jag att Annie väljer att skapa kaos framför att sätta sig i den båten med de premisserna. Nej, men hon kan inte göra. Om hon har släppt fram Magdalena Andersson som statsminister, då har hon ingenting att säga till om sen. Nej, det har hon inte. Nej, hon måste ha garantierna innan statsministeromröstningen kommer till. Och det är väldigt svårt. Ja. Så att, återigen, så, det här jädra hattandet av småpartier som springer mellan de två regeringsalternativen, jag avskyr det. Jag tycker det är du verkar ju tycka att det är ganska roligt. Ja, jo, alltså rent speltekniskt. Han liksom blomstrar upp så här, så säger han att han avskyr det. Ja, men det är rent taktiskt. Alltså, det är ju en sorts schackparti det här. Och så är det ju ganska så sätter det ganska roligt. Men utifrån demokratin och att väljarna ska påverka, så är ju allt korridorsnackt är ju att flytta makten från väljarna till det här jädra spelet. Mm. Så det är två nivåer kan man säga. Ja, men det är som ett litet barn som går in i en godisaffär men som inte får köpa något. Nej, just det, exakt. Ja. Nej, men det är ju så jättedåligt. Ja, det var det faktiskt, det var det. Men i alla fall, hur som helst så det här med det jag menar med sten, sax och påse, det är ju det att det pågår förhandlingar på båda sidor och man vet ju inte, och man måste lägga rösterna samtidigt, det förhandlas ju inte mellan blocken såklart. Men i alla fall, skulle Moderaterna rent hypotetiskt ge Sverigedemokraterna ett rejält köttben, då skulle man ju rent hypotetiskt sett kunna tänka att Sverigedemokraterna tar det. Och om Magdalena Andersson, eller vem det nu blir, är tvungen att införa vänsterpartipolitik i budgeten, vilket Nooshi har krävt, då kommer det bli en moderat budget. Som om Moderaterna gör det, men jag tror inte, för att det blir rätt, det här är ju absolut inte någonting som partierna kommer att säga någonting om, men därför kan vi ju göra det i budget, eller här. Ja, du får vara tyst nu. Det är ju det att, som om att jag ska säga. Nej, men det är ju det att om Moderaterna får igenom sin budget med hjälp av Sverigedemokraterna, då kommer vi inte att höra någonting annat från en socialdemokratisk ledd regering, att alla problem under hela varåret beror på denna budget. Mm. Alltså då har ju oppositionen hjälpt regeringen att sätta sig i en oppositionsställning. Mm. Och det är ju ingen smart lösning. Så att, och även av andra taktiska skäl, och även den Moderaterna är ju fortfarande väldigt oeniga internt så att säga. Och då att inför ett valår göra någon dramatisk förändring är ju inte heller särskilt troligt. Dramatisk förändring, alltså jag tycker att det kunde räcka med att dra in finansiering till public service. Just den får inte jag uttala mig om av flera skäl. Nej, precis. Nej, men så att, nej, utan det roliga och det som gör att jag tycker det är just det, att det är Åkessons besked här om att man troligtvis kommer att återgå till det som är praxis, det vill säga att lägga ner sina röster.
det är en fallucka för Annie Lööf. Liksom. Boop, säger det, så försvinner hon från allt inflytande över budgeten. Mm. Mm. Men det är därför hon säger att hon möjligen kan tänka sig göra ett undantag för regeringens budget. Ja, just det. För att inte skapa kaos. Mm. Då säger hon ju, hon säger, istället för att säga jag kan tänka mig göra ett undantag för regeringens budget om den inte innehåller allt för mycket tokigheter. Mm. Det skulle hon ha sagt i normalläge. Mm. Men nu har hon insett att hon kan komma att behöva stödja den här budgeten alldeles oavsett om hon gillar den eller inte. Och därför så säger hon för att inte skapa kaos. Ja, vi... Hon bygger ju in det här argumentet, framförallt hos sina egna, att vi gör det här inte för att vi vill, utan för att inte skapa kaos. Ja, precis. Man ska visa statsmannamässighet istället för sakinnehåll. Hon har ju väldigt... hon har ju väldigt hög svansföring. Ja, alltså hybris avseende sin egen betydelse i svensk politik. Det är nästan roligt, tycker jag. Ja, men alltså inför att Stefan Löfven nummer två, så att säga, valdes, då var det ju rigorösa förhandlingar i januariavtalet. Ja. Men det är ju egentligen, rent principiellt, är det ju exakt samma situation nu när Stefan Löfven avgår. Och att man har då rigorösa förhandlingar i flera månader i ena fallet, och i det andra fallet då, nej, då ska man bara låta, då är ett parti hoppat av, Liberalerna, januariavtalet är rivet. Då ska man bara släppa igenom, alltså jag har så svårt, det skulle vara intressant. Du får tänka att även om i vanligt folks liv så är det ett år till valet. Ja. Men i politikerlivet så är det väl kanske ett halvår lite drygt innan det liksom är bara valrörelse. Och det är ju lite kortare perspektiv då än januariavtalet som var för en hel mandatperiod. Precis, och dessutom är det så att det här är ju det som normalt sett brukar kallas valbudget. Och då brukar man ju bädda, regeringen försöker ju bädda en så bra position som möjligt för regeringen inför valet. Det vill säga öka bidragen, göra det som verkligen kan kallas populism, så att säga, brukar man göra i den här budgeten, valbudgeten. Göran Persson var ju expert på att satsa på sådana grejer, liksom att bädda upp eller lagra på sig saker och så kunna smälla in i valbudgeten. Så att och även sånt som de kommer att få kritik för med lagordning kommer de ju lägga. De kommer ju lägga en liksom, lite godispåsar till polis och rättsväsen och säga, nu har vi tagit i tag i det här. Det har de ju sagt förut dessutom. Så att allt det de tänker köra med i retoriskt under valåret, det måste finnas med i budgeten nu. Ja, men i alla fall det kommer bli väldigt intressant att höra bevekelsegrunden för Annie Lööf ifall hon lägger ner sina Centerpartiet lägger ner sina röster i statsministeromröstningen. Därför att enda anledningen till att hon gjorde det inför januariavtalet, det var ju de här 73 punkterna. Och nu ska hon lägga ner det för att inte få någonting, liksom. Ja, jag kan inte se hur hon politiskt skulle tjäna på det. Faktiskt. Det ska ju oppositionspartierna dundra in som tusan i valrörelsen i så fall. Att Centern säljer sig för inte någonting, alltså. Återigen, vi behöver Jimmy Åkesson stabschef. Jag har sagt hela tiden. Om inte du noterat det så är han här, men han är tyst för en gångs skull. Det borde du notera, för det är ovanligt. Kör vi en jingle. Över 1700 poliser kräver hårdare tag mot gängkriminella. Efter polismordet i Biskopsgården i somras har poliser tagit initiativ till en namninsamling. Över 1700 poliser har skrivit under uppropet som nu kommer att lämnas in till ansvariga politiker. I uppropet finns bland annat krav om slopad mängdrabatt för den som begår många brott och straffskärpning när brottet kan kopplas till gängmiljön. Det har ju skrivits på lite olika ställen om det här. Jag snappar upp nyheten på Nyheter idag, och det är väl helt fullt naturligt att poliserna nu börjar liksom frukta för sin egen liv och hälsa. Alltså, om man drar en parallell, man fick ju röka på krogen förut, men det förbjöd man ju med hänvisning till att det var ett arbetsmiljöproblem. Vilket var helt rätt. Ja. Jag rökte då, framförallt på krogen, men jag tyckte ändå att det var rätt. Ja, det tyckte jag också. Jag rökte inte. Nej, jag hade, det var ju självklart. Och jag hade långt hår på den tiden. Så när jag kom hem från krogen så... Eller papegojbur. Typ. Ja, men typ. Men alltså, det här är ju
kanske ännu mer ett arbetsmiljöproblem. Alltså om poliserna griper en gangster som blir utsläppt efter en månad som polisen får ta hand om igen. Det är ju klart att det är ju risksituationer. Jag tycker det är fel. Alltså, polisen är ju till för att hålla ordning, inte för att de ska ha det bra, en bra arbetsdag. Alltså jag tycker det blir lite skev. Fast när man blir skjutna så är det kanske. Jo, nej, men det naturligtvis har det en effekt, och jag tycker det är märkligt att de inte har varit ute i debatten tidigare, utan de har ju gått ner på knä inför BLM som vill avskaffa polisen. Mm. Polisen har ju agerat för att avskaffa sig själv. Mm. Så poliskåren har ju varit extremt feg och ja, vad man nu ska kalla det. Ja, men partipiskan är hård. Ja, det polisfacket styrs ju av sossarna. Så att, och det är också konstigt, hur kan de som medlemmar i polisfacket tillåta det? Alltså, jag förstår inte den här mjäkigheten som finns överallt. Men vi ska ha ordning och reda, men inte för att göra arbetsmiljön bättre för poliser i första hand, utan för hela befolkningen, hela landets utveckling. Men jag förstår varför de gör det nu, för att det är ju så, den här som är misstänkt för, han är inte dömd för det ännu, för att ha skjutit den här polisen i uniform ute på stan i Biskopsgården där. Han var ju nyligen dömd för mordförsök och huggit någon på en spårvagn i Göteborg. Mm. Men han var ändå ute. Mm. Och det är det som är Sveriges problem. I Finland dömde man för några veckor sedan 3 16-åringar till 8-10 års fängelse. För de slog igen en jämngammal. Och i Danmark så känner ju fler till att 2 från Rinkeby blev dömda, 17-åringar blev dömda för mord till 16 års fängelse. Mm. Så våra grannländer begriper, begår tonåringar så grova brott som mord, så ska de bort från gatan under lång tid. I Sverige, den här som sköt polisen där, han satt på någon ungdomshem i ett år eller någonting sånt där. Mm. Och sen var han ute. Mm. Och det, för kniv... Det här mordförsöket på spårvagnen. Man bara släpper ut dem. Mm. Är det någon som kan vara förvånad över att skjutningar, mord och skit sker i Sverige när man har en sån kriminalpolitik? Ja, men svenska partier har ju också ett väldigt jobbigt läge. Eftersom de här, jag har inte tittat på alla förslag som de lyfter den här namninsamlingen, men det är ju väldigt många som är rakt av sverigedemokratisk politik. Mm. Och tittar man på vad som skulle behövas för att komma till rätta med gängen, så kan man titta på motioner från Sverigedemokraterna från 2011. Mm. Mm. Alltså 10 år gamla, gedigna liksom paket för hur kommer vi åt gängkriminaliteten. Det finns säkert saker som vi har lagt till med åren, men mycket av grunden finns där. Mm. Så att man måste ta sverigedemokratisk politik för att komma till rätta med gängen. Och det är inte bara vad vi har sagt i någon debattartikel, utan alltså motioner i Sveriges riksdag. Man måste i princip bifalla motioner som man tidigare har röstat ner till. Unisont röstat ner, röstat nej till. Och det är ju såklart en prestigeförlust i någon mening. Att man, nu det som var usch och fy och rasism och vad det nu var för 10 år sedan, det måste man göra till sitt eget för att komma till rätta med det här. Precis, jo, nej, det handlar om. Och hittills har ju de 7 gamla partierna satt sin egen prestige före livet på poliser och alla andra som bor i framförallt de här utsatta förorterna. Då. Därför att man har tillåtit det här fortsätta. För det jag är ute efter när det gäller den där skjutan polisen, det är ju, där är det ju ungdomsrabatten som gör det. Att han var under 18 år, och då är det så jäkla viktigt att släppa ut dem igen så att de kan begå nya mord. Mm. Jag tror, för att bara kontra det jag sa med arbetsmiljöproblem, alltså jag tror inte att poliserna är liksom arbetsskygga på något sätt. De liksom har nog ingenting emot att liksom gripa snattare och hålla på och göra ett gediget jobb. Men nu börjar det gå så långt så att jag vet inte om det här namnunderskrifterna, om de hade tillkommit om när polisen inte hade blivit skjuten. Jag vet inte. Det är säkert en utlösande faktor. Men det är klart att de här är också människor. Det är klart att de oroar sig för samhällsutvecklingen i stort.
Men man, jag tror inte man får glömma bort den här kopplingen, att det är de som får möta det här buset, om man säger så. Jo, ja, vi backar upp dem fullständigt. Ja. Mm. Men då måste de ju också stå upp för att man vill göra det och inte hålla på och hoppa i bollhagar med uniform och sånt där som fullständigt sänker respekten för polisyrket. Mm. Ja. Ja, min upplevelse är att om Sverigedemokraterna vill prata med en polis och liksom få lite input, då behöver vi bara ta en polis, så är det en vänligt sinnad, politiskt sett vänligt sinnad person, i väldigt stor utsträckning i alla fall. Jag tror att Socialdemokraterna måste nog göra tvärtom. De måste nog gå till facket först och säga, kan ni peka ut en patrullerande polis här som inte är direkt anti oss? Mm. Så tror jag det ser ut i liksom hur poliserna på fältet. Och de finns alla i SVT och medierna. Ja, exakt. Det är de plockar ut sen för att tycka saker. Sommarprogram och sånt. Ja, men och därför så tror jag att när jag har pratat med poliser så har jag fått snarare uppfattningen att man förstår det här, man tycker ungefär som Sverigedemokraterna i de här kriminalpolitiska frågorna, men man har ett tungt hot om liksom utfrysning och annat, möjligtvis dålig karriär och sådär, om man säger ifrån. Man har dåligt med resurser, inte bara ekonomiska resurser utan också avseende befogenheter. Alltså, alla poliser känner någon eller själva har blivit utsatta för att ha gripit någon och sen fått ett straff för det. Mm. För att det är så liksom låg gräns för vad man får göra vid gripanden och annat. Ja, och det är så fyrkantigt så att säga. Så alla de här sakerna gör ju att arbetet hämmas, såklart. Eftersom om man vet att jag får ta den här killen på det här sättet och på det här sättet, men göra på det här sättet om han gör motstånd, ja, då är det jag som sitter inför skranket i domstolen. Det är ju inte någonting bra. Alltså, det är klart att polisen ska sköta sig och följa självklara liksom, moraliska och lagar på det sättet, absolut. Men de behöver ju ha långt mycket mer befogenheter. Mm. Alltså, de vågar inte dra vapen när andra drar vapen. Nej. Och så vidare och så vidare. Så att det finns mycket i liksom befogenhetsbiten också i det här som gör att man kan uppfatta det som att de är liksom passiva, men det är ju för att de inte har verktygen. Ja, jo, nej, men det ligger i det. Men jag tycker ändå till exempel just det här med facket, att polisfacket styrs av sossar, tycker jag är väldigt märkligt att de inte kan välja representanter som står för det majoriteten i kåren står för, utan man väljer regeringslojalitet där. Det, jag tycker det är märkligt. Mm. IS-terroristerna släpps på fri fot i Sverige. Ja, Dick, det här var väl någonting du har skrivit om i veckan? Just det, precis. Nej, men det är ytterligare ett fall här nu med tre stycken IS-terrorister som UD då betalade hemresa för. Ju. Det är många som påpekat att inga andra svenska medborgare blir hemflugna på UDs bekostnad. Men det var ju någon, var det Damberg som som upprepade mantrat att de skulle betala det här själva. Ja, precis. Jag skrattade åt det. Ja. Jag förstår inte var de ska få pengarna ifrån. Nej, precis. De har ju inga pengar, utan de kommer ju få massa socialbidrag och allt möjligt nu. Och, nej, men de kom till Sverige i Arlanda och så gjorde medierna stor sak av att de greps då. Men de förhördes ju bara ett dygn, sen släpptes de. Så alla IS-terrorister som har kommit tillbaka, så är på sig att det är 150 ungefär, är ju fria. Får jag bara fråga en sakfråga som är ganska relevant. Är de släppta, slutgiltigt släppta på fri fot, eller är de släppta i väntan på utredning? Ja, man sa väl det att utredningarna fortsätter, men man har inget konkret att gå på. Så att det måste samlas in nya bevis, och det ska ju vara då om saker som har hänt i Syrien. Mm. Och eftersom Morgan Johansson hela tiden släpat benen efter, så har vi ingen lagstiftning som förbjuder resa till terrorverksamhet som Norge och Danmark har. Vilket precis, jag skulle säga, Norge och Danmark har, vilket vi föreslog då i samband med att det här uppdagades någon gång i början av 10-talet, om jag inte minns fel. Ja. Det vill säga ungefär 10 år sedan, kanske lite knappt. Jag tror att Norge införde 2013 en sån lag. Mm. Och det försökte vi också få igenom i Sveriges riksdag, men det gick ju inte.
För det var inte förenligt med vad det nu kan vara, ja. Socialdemokratin. Ja, just det. Men jag undrar om det inte finns, alltså hur kan man ansluta sig till en stridande part i ett annat land utan att det är olagligt? Ja, nej, det... Det är ju helt, även oavsett om det är terrorism eller inte, om Danmarks armé skulle ställa sig mot Sverige och säga nu angriper vi över bron och jag åker dit och vill hjälpa danskarna. Ja, det borde vi kolla upp hur, det hur, vad det är för landsförräderi och sånt där. Dödsstraff och sånt är ju borttaget, men jag vet inte, det måste ju vara straffbart fortfarande. Ja, på något sätt. Men alltså, jag vill ta upp där en nivå högre än lagboken. Alltså, ja, ända hit i podden. Ja, precis. Men nej, men i alla fall... Om Sverige skulle bli attackerat militärt, är det så att militären går in och läser lagboken då? Så här, nej, men hallå Ryssland, ni bröt här mot paragraf si och så i det här kapitlet. Nej, vi har ju ett försvar som är till för att försvara det svenska folket, eller i alla fall då svenska medborgare. Och det är det här som blir lite problem, för att de här asen då, ursäkta att jag säger det ordet, de är ju svenska medborgare, för att det är några andra as, ursäkta uttrycket, som har beviljat de här personerna medborgarskap i Sverige. Men nu är det som det är, och då tycker jag att då är försvaret den sista bastionen som kan försvara oss mot de här människorna. Det är ju så att man kan inte använda försvaret mot sina egna medborgare. Och om det är det enda argumentet som vi har kvar, ja, om de här personerna, istället för att de var 100 personer, att de var 100 000, skulle vi bara lägga oss platt, nej, ni är medborgare, ni får förlåt, då ska vi se, ja, du har uttalat hot mot Sverige, du hatar västvärlden, och vi tror att du konspirerar med 99 andra människor som också har samma tankar och som idéer. Leds av imamer som utfärdar dödsdomar mot otrogna. Ja, och ni står och predikar och ni har mycket vapen i er miljö och sådär. Men ja, ni har inte begått något brott här direkt, för att det ligger i några utredningar. Nej, men sätt in försvaret. Ta bort dem från svenskt territorium. Vi måste försvara svenska folket. Varför ska vi annars ha försvaret för? Är det bara om Ryssland kommer? Ja, då kan vi lägga ner det. Precis. Nej, men det här är ju en gammal diskussion sen det vi kommer att prata om på fredag då, 11 september. Alltså, jag tror du skulle säga Ådala. Ja, just det. Nej, men det är alltså George W. Bush ville ju ha en ny illegala kombatanter. Vill han införa en ny? Mm. För att det är ju så... Militärens regler gäller för de som har uniform, alltså en stridande parts uniform på sig. Ja, men du har inte sett att kvinnor har ju en uniform. Ja, just det. Nej, men alltså det, och därför kan inte terrorister dömas enligt militära regler, utan därför ska de då dömas så i övrigt allt. Som inom kriminal, alltså det är kriminella handlingar de begår. Och det var ju här George Bush ville ha en mellanting då, eftersom det är ju så bökigt när de rör sig i civilbefolkningen så att säga, och inte har uniform på sig. Men det fick han ju nedslag av amerikanska högsta domstolen, sa att det finns inget utrymme i konstitutionen för att göra någonting annat än att antingen se stridande som militärt angrepp eller kriminell åtgärd. Mm. Och där ligger väl västvärlden idag, att man måste insortera det under någon av de två. Men jag undrar hur det fungerar då med gerilla krigare i till exempel Nordirland, har det förekommit under perioder, men framförallt på Balkan. Är de då inte stridande part? Nordirland, där har jag för mig att det är så att man använder ju militär trupp, men de går under polislagar. Mm, okay. Men hur gjorde vi... Men krigsbrotten på Balkan då? Var det brottsmål? Liksom? Nej, där blev det ju strider och där bombade ju NATO och så vidare. Så där var det ju mer, eftersom Serbiens Milosevic och de stod bakom, då var det ju en militärmakt. Mm. Så att, på någon sida, ja, absolut. Ja, precis. Men det var ju massa grupperingar. Ja, precis. Så jag vet inte om alla verkligen var uniforms... Det var i Balkan, jag menar, det har förekommit... Precis. I världen de senaste 100 åren ganska många krig där en part har varit gerilla
form. Ja, alltså, just det. Ja, ETA i Spanien. Jag har ju dödat ganska många också. Nu har väl Peshmerga styrts upp lite mer uniformsmässigt och så vidare, men visst har väl kurdiska soldater många gånger varit liksom grilla. Mm. Alltså inte alls någon uniform i den meningen att de har ungefär samma liksom turbanliknande hatt på sig, men det är ju... Ja, precis. Nej, det där borde vi verkligen studera. Ja, vi är uppenbarligen inga experter. Nej, men studera närmare med tanke på att nu finns det ju... För det Säpo har sagt, anledningen till att det har dykt upp också en större fråga är ju att Säpo också har rapporterat det, att de här som kommer tillbaka är ett säkerhetshot mot Sverige, även om de är frisläppta. Och att många går tillbaka till extremistmiljöer så att de förstärker de här extremistiska predikarna med, vad kallas de, imamer då, som predikar just att Koranen och islam ska överordnas demokratin i Sverige och så. Mm. Och gör de inte det utan är inte religiösa så går ju många in i just kriminella nätverk, för de har ju ett väldigt våldskapital. Mm. De har ju lärt sig hur man slaktar folk där nere, så att de kan göra nytta i de kretsarna också då, och det är ju inte heller särskilt trevligt för svenska folket. Mm. Men vi har en justitieminister som inte har bryr sig så mycket om det här överhuvudtaget. Nej, och bryr man sig inte om det, jag menar, då kommer det bli som, nu, jag är inte så här väldigt duktig på historia, men svensken måste ju i något läge ha slängt ut dansken från Skåne. Annars hade inte Skåne varit svenskt. Nej, just det. Att det är det, va? Ja, nej, men precis. Ja, exakt. Nej, men sen så spanjorerna slängde ut muslimerna ur Spanien. Mm. De fanns det där flera hundra år. Mm. Ändå, och det så här, var de militäriskt klädda? Alltså det jag försöker säga är, i ett historiskt perspektiv, det är kanske så att vi lever nu i en parentes. Vi lever i en historisk kort parentes där militären bara fightas mot andra militärer. Mm. Men i framtid kanske vi kommer gå tillbaka till det här. Ja, men är det så att ni inte ställer upp på våra levnadsregler, då kastar vi ut hela bunten. Det där har du en bra poäng, alltså, för att anledningen till att det varit ganska uppstyrt och tydligt när det gäller militär, det är ju därför att efter andra världskriget så har vi haft det kalla kriget mellan då Warszawapakten och kommunistregimen i Moskva och så då västvärlden då i NATO. Och genom de två då inordnade sig alla, även i Afrika, efter de här två maktstrukturerna ju. Och då blir det ganska tydligt med hur konflikter ser ut och vem som backar upp vem och så vidare. Men när då Warszawapakten försvann och NATO blev ganska, ja, de blev ju lite förvirrade över vad deras uppgift var, så att säga, då finns inte det här längre. Och så kommer då de här anser sig vara byggda på religiös grund, men ja, hävdar de här sharia-reglerna och så, och har inget behov av att vara i militär uniform, utan asymmetrisk krigföring som det kallas. Mm. Och det så har det ju varit i historien. Att det har inte varit särskilt tydligt med vilka maktstrukturer som har funnits. Och det måste vi ju då lära oss att hantera. Och det efterlyste ju Säpo då, att det Sverige gör nu är inte särskilt bra för svensk säkerhet. Mm. Nej. Vad säger det om media när man kallar Joakim Lamotte ärketöntig clown? Ja, det var jag som ville ha med det där, för att jag tycker att, och det var den artikeln som fått mest läsare senaste veckan i Samtiden också. Och det är alltså Staffan Sonning då, som har varit chef över ekoredaktionen i Sveriges Radio, så det är en av de tyngsta nyhetsredaktionerna i landet ju. Han är i och för sig pensionerad, men han har gjort oerhörda utfall då när Joakim Lamotte åkte ner till Lund där det förra måndagen var upplopp och klaner tog över hela stan. Det började med att man åkte hem i någon bostadsort och drog ut någon och klubbade ner. Och så blev någon knivskuren och för till, det hette Lunds lasarett förut, det heter ju någonting annat nu. Jag tycker det var ett bra namn, Lunds lasarett. Mm. Mm. Och då åkte alla klanerna dit och då började de bråka utanför sjukhuset. Så det gick ner i stabsläge och fick stänga och låsa portar och försöka ta hand om de patienter som var rädda för att det skulle brytas in och stormas sjukhuset där.
Och polis, och som Expressen påpekar ju det, att det finns ju filmer då, folk filmar ju med kameror, att någonstans i Lunds centrum, jag tror det var utanför järnvägsstationen, så står någon och sparkar någon i huvudet samtidigt som det finns en polis bara någon meter ifrån, men den polisen är upptagen av andra som bråkar. Och det vill säga liksom, polisen har tappat greppet. Alltså, kan någon stå och sparka någon i huvudet på en gata där det finns flera poliser, då, det betyder att då har inte polisen koll längre. Nej. Det finns inte... Och då kallar Expressen det för grupperingar. Just det, det fortsätter de att kalla det grupperingar. Och för det finns ju en hemlig rapport, för jag vet inte om det kommer anmälas för diskriminering, utredningar om olika klaner nere i Skåne då. Och det skulle nu vara en konflikt mellan två klaner där de klanäldste inte lyckats reda ut vad konflikten beror på, och därför blev det så att de jagade någon person som var skyldig pengar eller vad det var för någonting. Och så trappades det upp då från båda håll. Och det är också ett tecken på att svensk rättsstat inte längre fungerar. Mm. Det ska inte ske några förhandlingar om någonting. Nej. Utan det ska gå polisanmälas. Om någon har gjort fel ska det polisanmälas och utredas i vanlig ordning. Det ska inte vara att liksom 50 personer springer upp i någon trappuppgång och drar ut någon person. Nej, men även efterspelet nu, när jag har läst någonting, nu har man satt sig ner och ska försöka reda ut vad konflikten... Va? Ja. Det ska man inte alls Nej. Göra. Man ska ju åtala de som har sparkat och för misshandel och så vidare. Ja. Och det Joakim Lamotte gjorde då, vilket jag tycker är helt naturlig och självklar journalistik, efter att Lund utsattes för detta, och det finns så många vittnesmål av människor som har hört de här, att de var jäkligt aggressiva och gapade och skrek, och ja, de tog ju över. Mm. Och Lund är Sveriges sjunde största stad. Mm. Och en gammal universitetsstad och stiftstad är det ju också. Att liksom klaner kan ta över stan. Det är ganska alarmerande. Och då åkte Lamotte ner för att prata med folk och sände live då på sin Facebook-kanal. Var det väl, va? Då tycker Sveriges Radios tidigare då, nyhetschef där, att han är ju, som du sa där, en ärketöntig clown. Och så skriver han där att ja, nu är du väl krigskorrespondent du, liksom, och jämför med då journalister som åker utomlands och bevakar konflikter. Det är fint enligt Sonning. Men att bevaka en konflikt i Sverige, det är töntigt. Svenska folket ska inte få veta om de upplopp som sker i landet. Det ska man tysta ner. Det kan ju inte vara riktigt som man ska, den här mannen. Får jag ta ditt papper? Jag läser upp och ner här. Alltså, en tweet från honom. Är det här verkligen på riktigt? Ja, jo. Hej clown! Öppnar han. Alltså det, så gör man väl inte. Hej clown, tur att vi har krigskorrespondenter som du. Kan du inte berätta några war stories för oss andra krigskorrespondenter? Du verkar vara tuffast av oss alla. Vågar du verkligen åka till Lund och bjuder in allmänheten att följa med? Vad ska du provocera fram nu då? Är han dement? Alltså, kan det vara så? Ja, nej, då kanske vi inte ska raljera över det. Nej, men alltså, men det är antingen, antingen en stor skopa konjak eller... Ja, det är det en del många spekulerar. Ja, klockan 06.40, då... Nej, det är nog när han är ute. Han åkte ju dit klockan 18, va? EM, ja. Så det är ju på kvällen. Ja, det är en tidig grogg då. Ja. Nej, men det är... Men alltså, jag tycker inte det spelar någon roll. Han är en tung, erfaren journalist som reagerar på det här sättet. Men han börjar, och varför gör man det? Det här är kronologiskt. Alltså. Ja, han börjar med att svara Joakim Lamotte med bara ordet clown. Ja, just det. Ja, men, precis, nej, men jag tror att han speglar, det får ju, jag har inte hört att några i andra medianamn har gått emot honom. Nej. Så jag tror att han speglar det de tycker. Alltså, de hatar ju Lamotte för att han var ju en av dem. Ja, han jobbar ju på Sveriges Television. Det var ju så jag träffade honom, eller har träffat honom ju när han var på redaktionen där i debattprogrammet. Där. Ja, men alltså, de gillar inte att man bevakar, ja, krig är det ju inte då, men upplopp och hur folk reagerar på det. Och jag förstår inte det. Alltså, journalistiskt är det väl självklart att man ska följa upp när det har hänt en sån här händelse. Jag tror det var 8 skadade
som fick sjukhusvård efteråt. Liksom. Det är väl självklart att man ska ta upp det och höra hur lundensarna tycker, vad de tycker om det, den utvecklingen. Jag har ett litet tillägg på det. Jo, vänsteretablissemanget klarar det, men de klarar inte när Joakim Lamotte och andra liknande journalister och medier får många tittare. Nej. Det är det de inte klarar, såklart. Jag ville bara tillägga det. Om Joakim Lamotte var där, om han hade lika mycket tittare på sin YouTube-kanal som Annie Lööf har på sin, då skulle de inte bry sig. Då skulle de skratta åt det. Mm. Men de blir omsprungna. Ja. De blir omsprungna av en för detta anställd som åker ut med mobilkamera. Och som gör det som de borde göra. Ja, precis. Och det är det som är, men jag har sett samma sak med sen jag var ung tonåring med Ny Demokrati. Jag såg reaktionerna hos de etablerade politikerna. De kallar ju också, nu kommer jag inte ihåg, men det skulle inte förvåna mig om Ian och Bert blev kallade för clowner. Det är inte samma sak alls. Deras jobb. De kom in i riksdagen, de tog jobben. Det var inte bara media, det var andra politiker. Jo, det är samma sak här. Han har ju inte värsta fina bussen med parabolantenn. Han kan ju också upplevas som oseriös. Mm. Men grejen är att ju mer framgångsrik han blir, ju mer tittare han får, ju mer uppskattning han får, desto mindre relevant blir den här dinosaurien public service. Jag tror också att han Staffan Sonning inser. Jag tror att det är en parameter, men jag tror inte att det är det som ger den här affekten. Affekten tror jag kommer av att Lamotte drar ner byxorna på de här migrationsförnekarna. De har gjort sig ett liv på att lägga locket på med migrationen. Det har pågått i 30 år på public service. Han har varit med. Han har jobbat hårt för att inte berätta för svenskarna vad de sysslar med. Och nu drar någon, det här är ju bara en droppe så att säga på stenen som Lamotte bidrar med. Men det är ganska många droppar nu de senaste åren som gör att de som är ansvariga för det här kommer stå nakna och framför så att säga folkets skrank och behöva göra liksom försöka göra begripligt vad det är de har sysslat med. Jo, nej, men det är ju också så, men jag tycker att även om man begränsar det bara till journalistik och deras profession så är det liksom märkligt att man liksom inte förstår att man ska, när någonting sånt har hänt i en relativt stor stad som Lund, så ska man åka dit och rapportera vad som händer och hur, vad som ligger bakom och så vidare. Det är det som är journalistik. Mm. Men när man låter bli att göra det, det är då man blir något annat. Mm. Då är man propagandaorgan för den sittande regeringen. Mm. Och då är det inte stor skillnad mellan de redaktionerna och det gamla Sovjetunionen. Nej, men du har en poäng. Jag tror att den parametern kanske är större än vad jag först gjorde gällande. Alltså, skulle Lamotte vara kvar på SVT och vara som en liten kul litet inslag att han åkte till ställen och gjorde liksom nedslag i verkligheten, då skulle ju Sonning tycka att han var skitrolig. Ja, men lite så här alibi, så här, vi har ju Lamotte, han gör ju de här reportagen. Men de gör ju inte ens det. Nej, det är ju det som är så märkligt. Nej, men det är prestige. Och då är det ju liksom, alltså jag tycker att det visar, det ger ju belägg för den kritik som Sverigedemokrater och andra framför. Att man har ju liksom inte ens viljan av att spegla verkligheten. För man blir förbannad när någon gör det. Mm. Det är liksom det som jag fastnar för i det här. De har ju som en bild av Lamotte som att han överdriver och sådär. För han hade ju den här, var det Biskopsgården eller vad var det? Nej, ja, Trollhättan. Ja, vad hette det? Kronogården. Nej, Trollhättan. Allting heter något med gården. Rosengård. Gården. Men, i alla fall, då blev ju han rekommenderad av polisen att ha på sig kniv- och skottsäker väst, som jag förstod det. Mm. Sen hade han också på sig den i debattprogrammet. Som sändes från Trollhättan. Ja. Mm. Och det gjorde de ju en jättegrej. Ja. Men alla de skulle ju ha gjort samma sak. Ja, om de hade blivit rekommenderade av polisen att ta på sig en skyddsväst och strax därefter skulle vara med i tv. Det är klart att de skulle haft på sig skyddsvästen. Ja, det är en journalistisk... man höjer konfrontationssituationen. Ja, det har man ju sett från krigskorrar om inte annat. Ja. De klär inte om till kostym för att göra själva reportagen. Nej.
Nej, men precis. Nej, men verkligen. Och nej, men det är så här, det är identitetspolitik. Nej, men du kan inte uttala det för du är vit. Och du kan inte säga någonting för du har skyddsväst på dig. Mm. Mm. Och, men lyssna på vad Karn säger och bryr inte om hur fan han är klädd. Liksom. Nej, precis. Ja. Nej, och så det här med krigskorrespondent, alltså det ger ju ytterligare en dimension. Det är fint att åka utomlands och bevaka konflikter, men inte göra det i Sverige. Det är också, jag förstår inte skillnaden. Mm. Nej, och jag, så här, i min värld, det kan ju vara lika farligt att rapportera från Kronogården som från en krigsområde. Det beror på hur kriget ser ut och så. Och det är det tror jag som jag tror och hoppas att de här vänstermänniskorna förstår det innerst inne. Att de förstår att de har skapat ett samhälle som är farligt på riktigt. Mm. Ja, det, verkligen. Alltså, just det här med att polisen är närvarande i Hjällbo, var det väl i Göteborg, där blev ju en man skjuten i huvudet och det fanns liksom flera poliser inom synavstånd. Mm. Så att nu har det hänt i Sverige att folk avrättas inför poliser. Och så där i Lund, där sparkar man folk i huvudet medan polisen finns på plats. Mm. Och det händer ändå. Och det visar ju hur farligt det är. Det är ju ingen skillnad mellan de här ställena där man har krigskorrespondent. Nej, sen vill jag bara så påpeka att en krigskorrespondent, jag gissar att definitionen är att det land man befinner sig i ska befinna sig i krig. Mm. Och det säger ju egentligen ingenting. Jag har varit på semester i Kiev när det pågick ett krig på vad heter halvön? Krim. Krim, ja. Och det var ju lite märkligt. Så här, att då var jag också ledamot och jag var där med en annan ledamot. Och vi insåg när vi landade i Kiev att kanske skulle ha kollat med något. Om det var smart att åka till ett land som fanns i krig. Men hur som helst, och jag har ju varit på andra ställen i världen, det beror ju på vad man har för entourage med sig. Mm. Jag skulle inte använda utländska ord. Sällskap, följe. För vissa krigskorrespondenter så är det såklart inte en risk överhuvudtaget. Mm. Och för vissa är det såklart det. Det är klart att det finns exempel på journalister som har tagit väldigt stora risker genom historien. Men det var egentligen som reflektion av vad du sa. Det är klart att åka till en stad i Sverige där det pågår ett liksom, krig mellan gäng, institutionstecken, kan absolut vara lika farligt som att åka till ett krigsdrabbat land. Jo, men beroende på vilken situation det är. Men Joakim Lamotts rapportering började med att han åkte till de här ställena för att prata med vanligt folk. Ja. Och det var ju så att han även sökte upp, om det var några sån här invandrargäng, det är ju ofta det, grupperingar. Då gick han fram även till dem och frågade. Det är också journalistiskt korrekt. Ja, och det är ju roligt. Han är lite autistisk här. Så, vadå? Ska jag knulla min mamma? Varför ska jag göra det för? Det är både humor och allvar. Men då blev det en hotbild mot honom. Mm. Och har man en hotbild emot sig, åka ner till Kronogården. Det är ju farligt, det är det. Sen får de här vänstermänniskorna säga vad de vill. Och då raljerar de över det. Så då var någon jävla socialtant som kom gåendes där och spelade in med mobilkameran typ 2 dagar efter. Åh, nu går jag här på Kronogården och det är jättefarligt. Nej, det är inte farligt för dig, men det är farligt för honom. Ja, det där är så äckligt. Mm. Alltså hon tillhör, jag tror hon var sosse, va? Alltså, nej, hon är sverigedemokrat. Nej, men jag får med att det var uttalat att hon var sosse. Men den parentesen. Hon tillhör alltså, med det, min information där, som vi inte är säkra på, men jag tror det var så. Hon tillhör ju då alltså de som har ställt till det här. Mm. Och har mage att raljera över de som drabbas. Mm. Det är så äckligt. Ja, visst. Och det är precis samma, alltså det är så här, var någonstans... Vid vilken tidpunkt i Sverige blev det fult att vilja ställa frågor? När blev det okej att liksom attackera folk som ställer vanliga normala frågor? Och då kan vi återknyta, vi ska snart sluta, så att då kan vi återknyta till början av programmet där jag ställde en vänlig, lite lätt sarkastisk fråga till Ulla Andersson och få rasistkortet slängt i ansiktet. Mm. Om politiker på absolut högsta nivå beter sig på det sättet, vad sänder det för signaler
till fotfolket. Ja. Jo, man kan bete sig men man kan bete sig likadant. Om, om man får en fråga från Joakim Lamotte, hej, vad gör du här? Varför håller du på med det du gör? Varför sa du att jag skulle knulla min mamma och så vidare? Om man ställer de frågorna om man från högsta nivå visar att du behöver inte svara på de frågorna, utan du kan mota, du kan antingen slänga rasistkortet eller göra något annat, och då kan man ta till våld. När blev det här okej? Okay? Och när blev man uppbackad? Om man tar till våld och slänger epitet i ansiktet på folk, när blir det liksom legitimt? Och när blir det liksom allmänt gods? Jag förstår inte. Nej, men det är i takt med att de blir allt mer desperata. Jag gjorde ju en ledare där jag summerade, det cirkulerar ju många citat på sociala medier, och jag gjorde i helgen, jag hade nöjet att sammanställa det för att visa på vilket dårskap som sker i svensk samhällsdebatt. Och det var ju alltså statsministrar, ministrar, partiledare, ja, framträdande journalister och andra. Och när man gör en lista över det, då är det dårskap det handlar om. För allting gick ut på det, att invandring är lönsamt, det här klarar vi av, det är en liten påfrestning just nu. Och så har vi ju det, Henrik Schyffert då, men det kostade som en pizza och en Fanta. Och alla dessa uttalanden som visar på att de är helt låsta i sin bubbla, där de utgår ifrån att ta hit, och som Annie Lööf då, 30 miljoner, ska vi ta hit? Ja, säger hon, absolut, säger hon ju i någon intervju. Alltså, de sitter i en bubbla där de vill tro att man kan ta 30 miljoner människor från Mellanöstern och sätta i Sverige, och de blir svenskar när de åker tunnelbana som Åsa Romson sa. Alltså, de är i den bubblan. Och för varje dag så blir det ju påtagligt att det funkar inte så. Men istället för att liksom spräcka den bubblan och erkänna som det är, vilket vetenskapen har vetat i hur länge som helst, diasporor i utlandet, det funkar inte när de blir för stora. Så håller de fast vid bubblan, och då finns det bara ett försvar. Och det är det totalitära. Stalin, Hitler och alla de andra. Att man ska göra ner motståndare. Man ska inte svara och ha en demokrati, vilket man borde tala om för Annie Lööf också. Det bygger på dialog. Va? Man ska prata med varandra. Man ska inte säga, vi pratar inte med dig. Det är totalitärt att överhuvudtaget framföra en sån position. Utan man ska alltid samtala. Det är det som är grunden för demokrati. Är att genom samtal både mellan medborgare och mellan förtroendevalda. Det är så vi utvecklar demokratin. Det är så vi lär oss saker och ting och kan komma vidare. Ja, det var inte helt ovanligt mycket intressant att prata om den här veckan också. Ja, vi kan prata. Ja. Vi kan det. Men jag har sett en trend på bland poddar att de blir längre. Ja, jag har också sett det. Ja. Har du bara börjat lyssna på andra poddar kanske? Nej, det har jag gjort hela tiden. Ja. Jag börjar lyssna ganska mycket på sista måltiden nu. På sista måltiden. Sista måltiden. Sista tiden. Ja. Utan mål. Och det är ju väldigt långa avsnitt. Har du betalat också? Nej. Nej, inte jag heller. Jag har aldrig fått för mig. Nej, jag tycker att när jag själv liksom bidrar så positivt till Sveriges poddklimat. Ja. Nej, men jag kan förstå det. Men jag vet inte. Jag tyckte ju att från början att vi skulle... Anledningen till att vi har liksom bild och sådär nu, det är ju så, det hade vi inte haft råd med om det var bara vi tre. Nej, just det. Men visst hade vi haft råd att ha en ljudpodd utan att ha massa spons. Absolut. Ja. Och det är kul. Ja. Vi kör på ett tag till. Men vi kanske skickar en faktura efterhand. Till alla lyssnare. Vi har naturligtvis kartlagt alla som... 12 september 2022 så kommer faktura till alla som har lyssnat. Vi har ju kartlagt alla våra lyssnare, men vi har framförallt kartlagt alla som inte lyssnar. Ja, det är de vi borde belöna lyssnarna på något sätt. Ja, precis. Nej, men alla som inte har lyssnat, de kommer att på något sätt få veta det, att de inte har stött oss. Ja. Nej, men okej. Men vi, som sagt, fredag, då är det 11 september och vi kommer gå igenom årtalen.
Just. 2021. Ja, 11 september har varit, men ämnet ja. Är 11 september. Ämnet är 11 september, men inte bara 11 september 2021, utan det är 2003 och 2022. Så det får ni fundera på tills dess, vad det kan vara för händelser som har inträffat och kommer att inträffa på det datumet. Och tills dess så säger vi tack för att ni har lyssnat och tack till er för övrigt. Tack så mycket. Linus och Dick. Tackar. Och ha det bra. Hej då. Hej. Hej.